Vi ska prata om teknikföretagens synpunkter på den kommande forskning- och innovationspropositionen. Vi kommer att diskutera vad vi ser som viktigt för våra svenska företag för att de ska behålla sin FoU-verksamhet här i Sverige. Under Almedalsveckans andra dag bjöd teknikföretagen in till en diskussion om behovet av statliga satsningar på forskning, högre utbildning och innovation inför forsknings- och innovationspropositionen 2012. Men ur krasst företagarperspektiv är kanske oron mindre. För företaget spelar det inte särskilt stor roll, ärligt talat. Det här är, företagen kommer att gå precis lika bra, kanske bättre till och med i vissa avseenden, och växa och frodas hela tiden, och årsredovisningar kommer att se kanonfina ut. Men jag som svensk lider, för jag ser ju att mer och mer av det intressanta görs någon annanstans. Ja, det är klart det är olyckligt om forskningen lämnar Sverige, så där måste vi jobba för att vi ska få behålla företag och forskningsmiljö i Sverige givetvis. Jag tror det är många frågor där. Dels handlar det om att du har ett samhälle, du har en fungerande välfärd, du har barnomsorg, du har bra skolor, bra sjukvård, du har bra infrastruktur. Skattefrågor också som gynnar forskningen då, va? Det är ett komplex av frågor som är viktiga för Sverige att lösa. Tyvärr så räcker det inte bara att vara bra, utan det måste också finnas behov. Så vi har ju tittat på vad är det för tillväxtområden vi ser framöver. Och då har vi hittat ett område inom hälsoövervakning av våra, eller relaterat till våra produkter, som vi har matchat också med att det finns en styrka inom IT-telekom i Sverige. Vi är ju bäst i världen på ett antal områden, i stort och smått. Ta Ericssons med sin förmåga att göra sina stationer, telekomsystem och så vidare. Det är bäst. Man är bäst på det. Och vi har ett antal sådana, och det måste till nya sådana vart efter, för att det är klart allting har en ände. Men vi kan ju inte bara titta på våra gamla områden. Vi måste utveckla nya områden också. Och här tycker vi att det är viktigt att de är tvärvetenskapliga och branschöverskridande. Och det är det vi tycker då att staten kan bidra med. Det är inte säkert att det är projekt som vi startar alldeles av oss själva ute i näringslivet. Ja, hur ska vi finansiera den här satsningen nu då? Ja, för oss är det ju väldigt tydligt och klart att vi tycker att vi behöver inte sänka någon mer skatter, något femte jobbskatteavdrag, utan det gäller att satsa reformutrymme vi har på just utbildning, högre utbildning och forskning. Det tror jag är jätteviktigt, och jag tror jag har stöd för svenska folket med detta då, att om Sverige ska vara starkt och rustat starkt, så gäller det att investera också. Dan? Tack. Tack.